Ja, men då kör vi igång. Hej och varmt välkomna till webbinariet om fortbildningar som kompletterar aktörsutbildningen i nationalparker. Vi som håller i det här webbinariet är SLU, Centrum för naturvägledning, och vi gör det på uppdrag av Naturvårdsverket. Och det här arbetet med webbinariet ingår i arbetet med nationalparkernas nya varumärke. Jag heter Per Sonvik och tillsammans med min kollega Katrin Jones Hammarlund kommer jag att moderera webbinariet. Jag väljer just nu att inte ha min bild på, min video på, för att det blir bättre ljud för om jag har min bild avstängd. Det är totalt 25 stycken deltagare, inklusive föreläsare. Vi är jätteglada över att så många har anmält sig. Bland oss idag finns personer från större delen av landet. Ni kan se på kartan här. De röda markeringarna visar län där ni är verksamma. Hälften av er deltagare är företagare som är verksamma i nationalparker. Framförallt vid Kosterhavet, Färnebofjärden, men även i Hammar nationalpark. På kartan är inte vår norska föreläsare markerad, men ni kommer snart träffa honom. Så varmt välkomna allesammans. Då ni är relativt många deltagare kommer vi inte ha någon vanlig presentationsrunda, men hälsa gärna på varandra i chatten. Jag skulle vilja att ni går till menti.com på en telefon eller på en dator och fyller i koden 8601445. Det är för att få lite känsla för hur, även om inte alla kan presentera sig, så skulle det vara kul att se hur ni känner er idag. Här ska ni ha möjlighet att fylla i om ni känner er som något djur idag. Ingen som har fyllt i än så länge. Kanske inte funkar. Där kommer en lavskrika. En som känner sig som en lavskrika idag. Jag känner mig som en björn, tror jag. Har vi några fler djur? Nej, man behöver inte fylla i om man inte vill. En sovande björn, precis. Det är någon som är lite morgontrött kanske. En ekorre. Fick vi lite känsla för hur ni känner er idag? Och en fjäril också. Trevligt. Fjärilarna sover ju mycket nu, men det finns ju något fjärilar igång också. Då stänger ni den och går över tillbaka till presentationen. Vi kommer att använda begreppet naturvägledning återkommande för detta webbinariet. Naturvägledning är till exempel guidningar, skyltar, audioguider och foldrar som underlättar för människor att uppleva och utveckla sin känsla för och kunskap om naturen och även om kulturlandskapet. Man brukar dela upp naturvägledning i bemannad och obemannad naturvägledning. Bemannad naturvägledning är främst guidning och obemannad naturvägledning är till exempel skyltar, foldrar och audioguider. Ni får gärna läsa mer om naturvägledning på slu.se cnv/naturvägledning. Om du vill ha CNVs utskick, alltså utskick från SLU Centrum för naturvägledning, till exempel vårt nyhetsbrev Naturvägledaren, så kan du mejla till cnv@slu.se och då får du framöver våra utskick. Och det blir ungefär ett utskick per månad. Jag ser att ni skriver i chatten här, jättetrevligt. Ni presenterar er. Vi har bland annat en som jobbar med Sonfjällets nationalpark där det finns björnar som sover just nu. Vilket en av er känner det som.
Lite om tekniken. Jag vill uppmärksamma er på att vi spelar in det här webbinariet. Och inspelningen kommer finnas tillgänglig på internet efteråt. Jag kommer skicka ut ett mail till er när det finns en färdig inspelning. Och det kommer ligga på den här webbadressen som ni ser här. Stäng av era mikrofoner under presentationerna. Och ni har just nu era mikrofoner avstängda. Jättebra. Ni har möjlighet att ställa frågor och reflektioner i chatten. Det kommer finnas tid för frågor efter varje presentation. Det kommer i slutet av webbinariet finnas en gemensam diskussion där jag skulle vilja att alla presentatörer kan vara med och svara på frågor. Så det blir som en avslutande frågepanel. Använd gärna chatten för frågor, tips, länkar och diskussioner sinsemellan. Och vi kommer ge ordet till den som vill, som kan ställa ordet, sin fråga direkt också. Eller så läser vi upp era frågor. Vi har lagt in en kort bensträcka på 10 minuter. Där ni kan fylla på kaffe eller gå på toaletten. Och det är mellan 10.55 och 11.05. Vi kommer hålla på till klockan 12. Och efter webbinariet klockan 12 så kommer det skickas ut en kortfattad utvärderingsblankett till er via e-post. Och svara jättegärna på den. Om ni får tekniska problem så skulle jag vilja att ni ringer till Katrin. Min kollega Katrin. Och här är hennes telefonnummer. Men innan ni gör det så kan ni först testa att kliva ur mötet och gå in igen via möteslänken som ni gick in på den här gången. Ofta löser sig de tekniska problemen om man går ur mötet och testar att gå in igen. Temat för dagens webbinarium är fortbildningar som kompletterar aktörsutbildningen i nationalparker. Och vi fokuserar på steget efter utbildningen för lokala aktörer i en nationalpark. Vi kommer också visa på möjligheter att vidareutveckla guideverksamhet och värdskap i nationalparkerna. Och vi kommer att presentera fortbildningar som kan vara intresse för de lokala aktörerna, nationalparksförvaltarna och andra som kommunicerar med besökare om nationalparkens värden. Och jag vill betona att det inte är tänkt att det per automatik ska vara förvaltaren som ska hålla i de här utbildningarna som vi berättar om. Det kan vara andra aktörer också. Man kan samarbeta med andra aktörer till exempel. Programmet för dagen ser ut så här. Vi har en introduktion och det är där vi är just nu. Vi kommer snart lämna över ordet till Christian från Norge. Han kommer att berätta om Interpret Europe's guide- och värdskapsutbildningar och hur de kan användas av nationalparksaktörer. Sen kommer jag att berätta lite grann om det svenska certifieringssystemet och om utbildningsnormen för naturguider. Sen har vi pausen och sen har vi ett pass om hur guideutbildningen för Naturums säsongspersonal kan användas även för aktörer aktiva i nationalparken. Sen har vi ett pass om utbildningen som är till för framförallt guideintresserade personer med utländsk bakgrund och som oftast pratar ett annat språk utöver svenska. Sen har vi en allmän frågestund och sen avslutar vi med vad vi tar med oss idag. Då kommer vi också använda Menti-funktionen. Målbilden för varumärket för Sveriges nationalparker är att nationalparkerna genom världsledande pedagogik ska bli den mest populära naturattraktionen i Europa. De tre ledorden som bidrar till att nå målet är naturupplevelser, kvalitet och kunskap. Att vi arbetar med världsledande pedagogik innebär att vi hela tiden vill utvecklas och hitta och använda de bästa möjliga metoderna att möta besökarna och att väcka deras fascination. Utbildningen för de lokala aktörerna i Sveriges nationalparker är en del av det arbetet med världsledande pedagogik och flera av er har säkert gått den här utbildningen. Jag kommer nu ställa två frågor till er och ni svarar anonymt. Har det hållits någon aktörsutbildning för aktörer i er nationalpark? Så kan ni fylla i här. De flesta har gjort det.
som inte, några stycken som inte vet. Ja, 12 stycken har svarat. Och det verkar som att de absolut flesta så är det, för de absolut flesta så har det hållits i en aktörsutbildning för aktörer i nationalparken. Det är inte alla nationalparker där man har hållit en sån utbildning. Har vi nästa fråga? Per, jag tror du måste visa resultatet, eller ser ni resultaten allihopa? Ja, ah, det ser jag. Man kan välja att dölja det. Ja. Då, vi kan testa och gå tillbaka. Jag sa nu vad det var, men vi gör så här. Nu ska ni kunna se svaret. Här är nästa fråga. Har förvaltaren för en nationalpark bidragit till att det har hållits i någon fortbildning för de lokala aktörerna efter aktörsutbildningen? Det behöver alltså inte vara förvaltaren som håller i den här utbildningen eller den här fortbildningen, utan det kan ju vara så att förvaltaren uppmuntrar att man utbildar sig på olika sätt eller samarbetar med någon annan som håller utbildningen. Inget svar än så länge. Någon osäker? Det är lite ganska jämnt här. I de flesta fall så är det ändå så att det har hållits i någon sorts fortbildning för de lokala aktörerna. Jag tänkte om ni kunde skriva i chatten, det får ni gärna göra. Ni som har vetat att det har hållits i någon sådan fortbildning, skriv gärna i chatten, vad är det för utbildning som har hållits? Det vore jätteintressant att ta reda på. Då ser jag att det är lika många som har svarat nej som har svarat ja på den här frågan. Skriv som sagt gärna, jag ser att det är en som skriver just nu. Det var intressant att veta vad det är för utbildningar som har hållits efter aktörsutbildningen. Det är det vi kallar för fortbildning för de lokala aktörerna. Jag har avsatt lite tid så vi kan se vad det blir för svar. En dagsutbildning i geologi i samarbete med SGU. 2,5 dagar med arkeolog för att titta på kulturspår i landskapet. Helt intressant. Och det var det från Fulufjällets nationalpark. Och Sånfjällets aktörer anordnade vi en workshop om lokala berättelser med pedagog från landsarkivet. Tack för det. Det var några svar. Det var den svar som har kommit in här. Kommer ni på något mer under webbinariets gång som ni har varit med om? Att det har varit några fler sådana här fortbildningar, så kan ni ju bidra med det efterhand också. Nu ska vi byta tillbaka till den andra presentationen. Vi ska gå över till Christians föredrag. Och Christian Björnstad, han ska berätta om Intrepid Europes guide- och värdskapsutbildningar och hur de kan användas av nationalparksaktörer. Christian, han bor vid Trysil i Norge och är sekretariatsledare för Norske Parker som representerar regionalparker och UNESCO-områden i Norge. Han håller även i Intrepid Europes utbildningar i guidning och värdskap och är landskoordinator i Norge för Intrepid Europe. Intrepid Europe kan jag nämna också, det är en organisation, en europeisk organisation som jobbar med naturvägledning och interpretation. Interpretation är ett ord som
används i på engelska och som motsvarar ungefär kommunikationen som man använder i naturvägledning. Christian, han är även koordinator för Facebookgruppen Interpret Scandinavia, vilken är till för de skandinaviska medlemmarna i Interpret Europe. Tack Christian för att du kan vara med och bidra till webbinariet med din presentation. Det var att sätta igång Christian. Ja, tack. Tack så mycket. Hej allesammen. Jag hoppas att ni hör mig. Ska vi se. Nu ska vi se, ska jag lasta upp presentationen min. Där. Kan alla se den nu? Den syns. Är det bra? Ja, det är bra. Det är flott, väldigt bra. Ja, tack Per för invitationen och för samarbete med CNV i Uppsala. Och tack till er för att ni är med på att utveckla guideverksamhet omkring nationalparker i Sverige. Här ligger Sverige före Norge, så det är bra. Så vi har mycket att lära av er också i den processen där ni är med i nu. Jag heter Christian, som Per sa, och jag ska tala lite skavlansk, hvis det går bra. Jag lägger in några svenska ord. Jag bor precis på gränsen, så jag kan tala lite svenska också. Men jag tänker att på nordisk språk så ska jag snacka norsk, men med lite svensk då. Jag har en stor intresse för god natur- och kulturvägledning. Jag jobbar med parker och UNESCO-områder i Norge. Och jag jobbar med att främja och utveckla interpretation och naturvägledning i parkerna. Och det är ju täta kopplingar mellan parker och naturvägledning, interpretation. Och jag är med i Interpret Europe. Det är en europeisk organisation som har ett fantastiskt kollegium över hela Europa. Och jag arbetar för nätverk och utveckling av detta faget i Norge och i Skandinavia. Och idag ska jag ha en kort presentation som presenterar lite tanken bak vår tillnärmning, alltså interpretation, och hur den kan utvecklas runt din nationalpark. Och kursen som jag ska presentera i här nu, de är ju ett komplement, alltså det är en möjlighet bland flera. Och Per ska ju prata också om både guide-normen och de andra kurstillbuden som finns hos er i naturföretagarna bland annat. Så det, och jag är väldigt glad för att jag har fått möjlighet att samarbeta med CNV i Uppsala och köra kurs också i Sverige. I fjol i höst så hade vi det första Certified Interpretive Guide kurs eller CIG kurs i Uppsala, och vi hade mycket kul. Som ni ser på bilderna, här tränar vi på hur vi kan guida hörselshemmade. Och vi gör många praktiska och kule övningar i våra kurser. Detta är för erfarna vägledare. Och ni i Sverige är ju väldigt upptatt av fika, så det var ju fika hela vägen här. Vi i Norge, vi gör inte så mycket fikapauser, så det var ju lite kul att det är mycket fika. Men det förstår jag. Ja, det är kurs, ett exempel på ett kurs. Vi har flera. Men först vill jag bara säga si lite om det här med meningsskapande, som ligger helt centralt i vårt fag. Det är det det går ut på. Och nationalparker är ju fantastiska, kan du säga, laboratorier för meningsskapande för både besökande, för fastboende och för alla som har ett förhåll till den parken. Men som ni ser så har inte det här med meningsskapande varit så väldigt, kan du säga, så väldigt bra alltid. Och detta är ett bilde från de första när nationalparken i USA blev etablerat.
Da var det litt ulik type meningsskapende i nasjonalparkene, og ikke helt som vi har i dag. Og det var her vårt fag, altså naturvegledning, heritage interpretation, fikk sin start. Det var i de amerikanske nasjonalparkene. Og det var en som het Freeman Tilden, som så at det her fungerer ikke. Altså vi gjør så mange fel i våre nasjonalparker i forhold til guidning og værdskap at vi måste gjøre noe annet. Og det var da han kom opp med noen prinsipper for naturvegledning eller interpretasjon. Og det som han hadde som et sentralt prinsipp, det var jo at du skal provoke the listener to do something to himself. Altså provoke the listener. Og ni som kommer fra besøksnæringen kan jo kanskje stanna opp litt og tenke, skal vi provosere våre gjester? Er det virkelig det vi mener her? Nei, det, provoke er jo et veldig sterkt uttrykk på engelska. På skandinavisk så sier vi at utmana og utfordre på norsk. Så vi på en måte har et litt mildere uttrykk, men det ligger noe i essensen her om at du må utmana dine gjester for å skape dypere mening i forhold til de natur- og kulturfenomenene som de finner i våre parker. Og det er litt i essensen i forhold til hva vi trener på i våre kurs og i faget interpretasjon. Men det som er interessant er at i besøksnæringen nå så er det jo mer og mer fokus på djupere mening. Vi har mange navn, for eksempel authentic experiences, immersive tourism, experiential travel, mindful tourism, transformative travel, participatory tourism eller voluntourism. Det er mange begreper, men mye går ut på det samme. Det er meningsfulle opplevelser for våre gjester. Så det er helt i essensen. Og på den måten kan vårt fag som kommer ut fra parkene, naturvegledning, interpretasjon, det kan ha en veldig stor rolle fremover i også besøksnæringen. Og det er litt spennende. Her har vi mye å bidra med. Og vi ser det, hvis vi tenker på han Maslows behovspyramide, så ser vi det at vi skal jo så klart gjøre våre gjester trygge. De skal ha tilgang til toalett og mat og varme, ikke sant? Men så beveger vi oss oppover, så skal de ha litt kult. Det her skal være kult, ikke sant? Memories worth sharing, som dere ser. Pleasurable. Men så er det helt på toppen. Hur skapar vi meningsfulla personliga upplevelser i våra parker? Det är det som ligger helt på toppen. Och det här våra kurs och våra principer kommer in, hvor vi kan hjälpa de besökarna till att få det. Vi kan inte garantera det, men vi kan ha någon tekniker som gör att de kan få en meningsfull upplevelse i våra nationalparker. Så det ligger helt i essensen. Og det er derfor vi i Interpret Europe, vi kaller det for interpretativ guidning. Altså det er en type guidning hvor du bruker disse teknikkene, interpretativ guidning. Og det er litt, dette begrepet er litt, ja, det er et internasjonalt begrep som vi bruker i Interpret Europe, men som Per og CNV sier også at de bruker naturvegledning for å inkludere også dette. Jeg gillar å si natur- og kulturvegledning, for heritage interpretation inkluderer også kultur. Og som vi vet i våre parker så er det mye kultur i også naturområder. Så det er viktig. Men som dere ser her så er utmaning, altså vi vil at våre gjester skal få en direkte førstehands erfarenhet med våre natur- og kulturfenomen i våre parker.
De ska bli lite utmanade till att se ting på kanske lite nya måter. Vi ska skapa en god upplevelse för dem. De ska ha kul också. Och så ska vi också, vi har ju ett poäng här, vi ska ta vare på natur- och kulturarven. Vi ska visa att vi har omsorg och respekt för våra områder. Och det är också ett viktigt mission för våra nationalparker och UNESCO-områder. Och tillsammans så kan vi hoppa på att vi skapar en djupare mening för våra gäster. Och jag sa lite om i starten om värdeskapning eller värdeskapning. Alltså jag tror ju att, och det har ju faktiskt forskat på detta, att vi att skapa djupare mening med bruk av interpretativ guidning, så betalar folk mer för det. Det är för exempel ett exempel från National Geographic har sådana expeditioner. Och efter att de använde interpretativ guidning så betalade folk mer för den typ av upplevelser. Så det kan ha en effekt och det är fint om vi kan måla den effekten också. Ja, går det bra så långt hoppas jag. Jag ska avsluta lite med att snacka lite om disse kurserna vi har i natur- och kulturvägledning. Och ni så i starten så hade vi det första svenska kurset Certified Interpretive Guide. Det hade vi i Sverige i höst, men vi har haft ett kurs tidigare i Norge. Och där ser jag också vi har med oss Karin Haulin och Sofia Tiger med oss, så de var med på det första CIG-kurset. Det var också Per. Så Per och jag, vi är de första trainerna för Interpret Europe i Norden faktiskt. Och vi kör detta kurset. Och det är ett fantastiskt kurs. Jag syns det är otroligt kul, men det är väldigt krävande. För det är för erfarna guider och naturvägledare. Det är 5 intensa dagar och det är både en teoretisk och praktisk examen som vi videofilmer. Så den är lite krävande. Men vi har ett annat... Det är ungefär 2 minuter kvar nu. Så. Ja, jag ska gå in för landning. Vi har också ett annat kurs som heter Certified Interpretive Host, eller värd, interpretativ värd för att kalla det. Vi måste finna någon andra begrepp här kanske, men Certified Interpretive Host, CIH. Och det är beregnet för besöksnäringen. Det är 2 dagar med en teoretisk examen och en praktisk test, men inte på liknande nivå som den CIG. Och vi har kört det kurset också i Norge. Här är också svenska deltagare. Från Dalarna, Trysil och Dalarna. Och vi vill gärna köra en testkurs. Vi har en ny generation av detta kursen och vi vill gärna köra en testkurs på det i Fuglefjell nationalpark och det ska jag snacka lite mer med Sofia Tiger om lite senare också så vi kan göra det. Ett felles kanske felles norsk-svensk CIH-kurs. Ja. Och där lärer du lärer principerna i naturvägledning, interpretation. Vi praktiserar, du kan få feedback på dig som guide. Det är många erfarna guider som får mycket ut av dessa kurserna. Det bekräftar kanske det du har gjort, ikke sant? Du lager skapar unika teman för dina upplevelser. Du kan appellera till gästens hode, händer och hjärta. Du lärer och du skapar nya idéer och styrker ditt nätverk med andra. Och du blir en ambassadör för din parks natur och kulturarv. Så det är essensen på detta 2 dagars kurset. Det är mer information om detta på de länkarna som jag har på slutet här. Men jag vill först bara säga si lite kort om Interpret Europe. Vi är en organisation med 1000 medlemmar i 56 land. Och vi är upptatt av natur- och kulturarv. Vi jobbar med alla som brukar på något sätt förstahandsupplevelser och som vill ge natur- och kulturarv en djupare mening. Det är vår mission, vårt mål. Och vi jobbar med kommunikation, vi jobbar med training och vi jobbar med forskning och många spännande fagliga aktiviteter.
Og det var den korte presentasjonen jeg har. Som dere ser så har jeg noen linker her som dere kan lese litt mer om dette. Dere kan gå inn på disse linkene for å se mer. Vi har også en Facebook-gruppe som Per sa. Det er Interpret Europe Scandinavia. Den er primært for medlemmer i Interpret Europe, så jeg vil gjerne at dere blir medlemmer. Det er veldig fint å være det, da får dere mange ressurser. Men jeg har også åpnet opp den for alle som er interessert i vårt arbeid. Så bli gjerne med på Facebook-gruppen Interpret Europe Scandinavia. Det var det, Per. Takk, så takk til alle sammen. Takk så mycket. Jätteintressant. Det har kommit en fråga här om vad det kostar att gå sån här utbildning. Vad kan du svara på det? Ja, och det vi har ju lite olika modeller för det. Det kommer an på om din organisation vill sponsra. Din organisation vill sponsra ett kurs, då blir det ju lägre kursavgift för de som är med. Men hvis vi skal ta en pris som er, kan du si, som dekker alle kostnadene, hvis det ikke er en sponset kurs, da blir det nok rundt, for et CIG-kurs, så blir det rundt 12 000 per person. For en CIH-kurs så blir det lavere avgift, det er kanskje på 4 000 kroner. Men som ofte så jobber vi med organisasjoner eller parker som bidrar i kostnadene, så det blir billigere da. Det gjør det. Takk. Ja. Jeg skulle vilja uppmana er at ni funderer hur ni skulle kunna använda det här i en nationalpark. Och skriv gärna i chatten vad ni kommer fram till. Det här är ett återkommande inslag på de här föredragen. Efter varje sånt här föredrag så kommer vi ha en sån liten reflektionsstund där jag uppmanar er att fundera hur det här skulle kunna vara användbart för er nationalpark. Och så skriver ni i chatten och så har vi möjlighet att ta upp det också och berätta om det. Men parallellt så har ni några fler frågor till Christian så kan ni ställa dem också. Antingen om ni skriva i chatten. Ja, ni behöver nu skriva i chatten först och sen kan jag sätta igång ett ljud om ni vill säga det. Men ni som har fler frågor till Christian som kanske inte hinner med att svara den, ställa den frågan nu, ni har ju möjlighet att kontakta Christian efteråt, säga något sånt. Christian, under tiden skulle du kunna berätta lite vad det är för, kommer man, blir man en del av ett användbart nätverk när man går de här utbildningarna? Ja, men man blir jo, altså vi ser jo det når vi kjører et kurs, at det blir et veldig engasjement blant kursdeltakerne. Vi får en veldig sånn tett team på en måte, og vi har mye kul, og det er litt utmaninger. Så det teamet som går kurs, de blir veldig godt tett skrudd sammen, kan du si. Og det passer godt rundt nasjonalparker, som ønsker kanskje å ha et team av guider rundt nasjonalparken. Men det kurset i Sverige for eksempel, det var jo en del av CNVs sitt nettverk, og det er viktig å bygge på de eksisterende nettverkene. Men du må også, for å ta disse kursene, så må du bli medlem i Interpret Europe, og da blir du også med i vårt nettverk i Skandinavia og i Europa. Vi jobber jo, dette er jo under utvikling, det er jo i en ganske tidlig fase, så vi ønsker at det skal bli mer nettverksbygging i Norden på dette. Og det er også faktisk Interpret Sweden her på gang som et nettverk. Vi jobber med Interpret Norway nå som et nettverk, så dette er under utvikling, så vi vil veldig gjerne ha med flere som er med på dette. Jättebra. Tack så mycket Christian. Det finns också en kommentar från Karin Hallin som skriver att hon har gått kursen och säger har du möjlighet så går den kursen. Kul att du ser det Christian. Ja, kul. Jag ser dig inte Karin, men det är kul att du är med och anbefaler kursen. Det är bra.
Och sen skriver Guillermo från Söderåsen att för våra aktörer är det väl CEH som är lämpligast? Ja. Ja, det vill jag se, det är det. Så det är mest aktuellt för besöksnäringen. Och så kan du ju kanske gå vidare, om du tycker det här är bra och goda principer och sånt, så kan du ju gå vidare på ett CIG-kurs också. Då kanske en lämplig början att man tar kontakt med sin nationalparksförvaltare och föreslår att man skulle kunna få till en sån här utbildning där till exempel Christian eller någon annan kommer och håller i den. Och som sagt så har vi planer på att hålla i en sån utbildning kring Furufjället. Men man skulle också kunna komma till en annan nationalpark runt om i Sverige och hålla en sån. Jag kommer gärna till Sverige, men nu är gränserna stängt, dessvärre. Jag kan gå in genom skogen kanske, men jag vill väldigt gärna komma till Sverige. Jag tycker det är helt förfärligt med den här coronasituationen, så jag saknar Sverige. Kom en annan fråga. Finns det en poäng i att vi förvaltare också går CIH-utbildningen? Vad säger du, Ja, Fredrik? det tror jag också, för det är någon sådana grundprinciper som är en får på en måte trent det litt inn i kroppen. Altså, jeg tror kanskje på en måte er det fint å lese en bok om naturveiledning, men du må trene litt på det og få det litt inn i kroppen, tenker jeg. Og da er det bra med en sånn her kurs som kanskje bekrefter, hvis du er erfaren guide, så bekrefter det noe av det du gjør, at det er bra. På en annen side så kan du også, mange erfarne guider har lagt seg til noen uvaner, ikke sant? Som du kan få pekt litt på, ikke sant? Så jeg tror det er en bra sånn personlig utvikling å få andre til å få litt feedback på deg som vert eller guide. Så det er nyttig. Tack Christian. Vi går vidare i programmet här. Och du är med också och svarar på lite frågor i slutet, eller hur? Ja, absolut. Ja. Då går vi vidare till punkten där jag ska berätta lite om det svenska certifieringssystemet, Certifier Naturguide, och om den nationella normen för utbildning av naturguider. Sedan 2015 så finns det en nationell norm för utbildning av naturguider. Det finns också ett nationellt certifieringssystem för naturguider och det lanserades för en vecka sedan faktiskt. Det har varit i drift ett tag, men det lanserades officiellt först för en vecka sedan. Och både normen och certifieringssystemet syftar till att höja kompetensnivån i branschen och att skapa ett grundläggande nationellt perspektiv på yrkesrollen naturguide. Man vill underlätta både för guiden och för den som vill anlita en naturguide. Och den som är huvudman för både normen och för certifieringssystemet, det är Föreningen för nationell norm för naturguider, förkortad FUN. Med naturguide menar vi här personer som guidar om och i naturen och i kulturlandskapet. De här personerna kan såklart ha andra titlar som till exempel naturturismföretagare, kulturmiljöpedagog, naturvägledare eller utomhuspedagog. Normen för utbildning av naturguider och en certifiering har vuxit fram under 15 års tid. Lokala certifieringssystem hade dessförinnan uppstått och frågan om en samlad nationell certifiering har diskuterats länge i Sverige. Ett första förslag presenterades 2005 i en rapport efter ett projekt som förkortas NEST. Och det var ett projekt som hölls av Länsstyrelsen i Västernorrlands län. Sedan 2008 har SLU, Centrum för naturvägledning, arbetat med att underlätta en nationell process för att få till en nationell kvalitetssäkring av naturguider och att driva den processen framåt. Och en stor mängd aktörer har sedan dess deltagit i det här arbetet och det har varit en demokratisk process med ambitionen att höja kompetensnivån i branschen och att skapa ett grundläggande nationellt perspektiv på yrkesrollen naturguide. Hela branschen har haft möjlighet att bidra, stora och små företag, myndigheter, utbildningar, föreningar, bland annat genom flera remisser som har varit ute. Och intresset har hela tiden varit stort. Som ett första steg jobbade utbildare med att samordna och kvalitetssäkra innehållet i guideutbildningar. Och det blev en utbildningsnorm. Och det går att läsa om det här arbetet på den här hemsidan som ni ser på PowerPoint-sliden här. SLU.se
slu.se/naturguide. Då kommer jag först berätta lite om normen och sen om certifieringssystemet. Den nationella normen för utbildning av naturguider, den lanserades 2015. Och innehållet i normen bör ses som en bas i en utbildning för naturguider, som normalt även innehåller ytterligare moment om till exempel natur och kulturlandskap. Och själva normen den fokuserar på hantverket naturguide. Till exempel hur kommunicerar man, hur planerar man, hur jobbar man med säkerhet, hur är man en god värd. Och sen är det praktik som ingår till det här också. Och de här dagssiffrorna här, det är för det minsta antal dagar som de här momenten måste ingå i de här utbildningarna som blir godkända. Ni kan läsa mer om utbildningsnormen på utbildningsnorm-naturguide.se. Och det finns för tillfället 5 stycken utbildningar i Sverige som är godkända enligt den här utbildningsnormen. Så utbildningarna ansöker till huvudmannen om att få sin utbildning godkänd. Och då skickar de med en massa information om utbildningen och med detaljer om hur den är upplagd. Och sen är det huvudmannen som godkänner själva utbildningen. De som går utbildningen, de godkänner inte huvudmannen i utbildningsnormen, utan det ansvaret lägger man över på utbildaren. Men man ser samtidigt till att det finns bedömningsdelar i utbildningen som ska godkännas. Så det är de här 4 momenten och sen praktik som ingår. Och tillsammans blir det 18 dagar plus 5 dagar. Så det blir 23 dagar tillsammans. Minst 23 dagar ska det vara. Och som ett komplement till utbildningsnormen så togs ett fristående certifieringssystem för erfarna naturguider fram. Och det arbetet skedde mellan 2017 och 2020. Och det arbetet gjordes genom ett samarbete mellan Föreningen för utbildningsnorm för naturguider, FUN. Det var vi på Centrum för naturvägledning, Svenska Kanotförbundet, STF. Alltså Svenska Turistföreningen, Lärande i Sverige AB, Visita, Naturturistföretagen och Naturum Furufjället. Och det certifieringssystemet, i det så går det till som så att guider bedöms oberoende av tidigare utbildning. Man behöver alltså inte ha gått en utbildning för att få bli bedömd och godkänd. Utan man bedömer den kunskap och en kompetens som guiden har vid bedömningstillfället. Man behöver dock ha en färsk HLR-utbildning att visa upp. Generellt sett kan man säga så att guiden som ska certifieras, den behöver ha praktisk erfarenhet och teoretisk kunskap. Man blir både testad skriftligt, via ett skriftligt test, och det sker också uppguidning. Och de som bedömer är oberoende. Oberoende examinatorer som är utbildade för detta ändamål. Och den som blir certifierad får ett diplom, en namnbricka med också en logga som man kan använda i sin verksamhet. En digital logga. Och certifieringen gäller i 3 år. Efter det blir det någon sorts återcertifieringsprocess med någon sorts bedömning. Den processen är inte riktigt fastställd än, exakt hur det kommer gå till. Men någon sorts autocertifiering där. Kompetenskraven bygger på innehållet i utbildningsnormen och uppdelade på 8 kompetensmål. Det är planering, utvärdering, värdskap, pedagogik och kommunikation, ledarskap, säkerhet, hållbarhet och miljö, ansvar för säkring och mat och kost. Och de första guiderna de certifierades tidigare år. Och den som administrerar det här certifieringssystemet, det är Naturturistföretagen. De gör det på uppdrag av huvudmannen, Föreningen för nationell norm för naturguider. Och ni kan läsa mer om det här certifieringssystemet på certifieringsnaturguide.se. Karin skriver här, första uppguidningarna var i våras, har varit en handfull nu under hösten. Skulle vara 4 denna vecka, men 2 ställdes in så sent som i morse. Vi har cirka 8 som utbildas för att bedöma vid uppgivningen. Jag är en av dem. Precis, Karin är en av dem.
Ja, du kan säkert hjälpa till att svara på eventuella frågor som uppkommer. Om vi ser de här två systemen bredvid varandra så är det alltså två parallella system som kompletterar varandra. Det är även så att det finns ju någonting som... Försvinner ljudet? Nu kom det någon kommentar om att ljudet försvinner. Är det någon som hör ni mig? Kan jag fråga? Ja, jag hör dig. Det är Lo bra. Som hade... Ja, flera bra. Hör. Ja, vad bra. Bra, bra. Är det något lokalt problem hos några? Jättebra att ni hör mig. Vi har alltså två stycken parallella system som kompletterar varandra. Det ena bygger på en utbildning. Det andra bygger på att man kommer att bli testad oberoende av sin tidigare utbildning. Och det är även så att den här utbildningsnormen går hand i hand med fjällledarnormen. Fjällledarnormen har säkert flera stycken hört talas om. Det är också en utbildningsnorm, men som är fokuserad på fjällkunskap. Mycket säkerhetstänk. Och de här två normerna, utbildningsnormen för naturguide och fjällledarnormen, de är synkroniserade på så sätt att en utbildare kan lätt kombinera och utbilda enligt båda samtidigt. Sen så är det också så att den här CEG-utbildningen som Christian berättade om precis, som Interpret Europe har tagit fram, den kan innehållsmässigt ses motsvara både kommunikationsmomentet i utbildningsnormen och kompetensmålet pedagogik och kommunikation i det här svenska nationella certifieringssystemet. Så om man, det är ungefär samma innehåll som CEG-utbildningen kan man säga. Jag låter den här sliden vara öppen och undrar om det är någon som har några frågor om det här. Ni får jättegärna skriva frågorna i chatten. Även ni andra presentatörer har också möjlighet att ställa frågor. Jag själv har varit aktiv i det här arbetet med både utbildningsnorm och certifieringssystem sedan 2008. Så jag har lite koll på processen bakom. Nu skriver jag några stycken. Kan ni se vad det är för frågor? Vi kommer att hålla på i 8 minuter till ungefär, sen så har vi en paus. En liten bensträckare. Christian skriver att han tycker det här är mycket bra. Vi behöver det också i Norge. Nordisk norm, frågetecken. Ja, nordisk norm, det är en bra fråga. Kanske börja om ni använder den svenska normen. Och sen så blir det en norsk-svensk norm. Det är inte så mycket nationellt i den här normen, det är mer liksom kompetenskrav som är icke-nationella skulle jag säga. Katrin, om du har en fråga så att du skriver, du kan ju också säga den högt om du vill. Ja, det kan jag. Jag kan säga det högt. Men jag funderar lite grann på om man som aktör då i nationalparkerna, om man visar upp att man har att man är certifierad naturguide eller man har gått den här utbildningen eller CEG-utbildningen och sånt där. Men kan det bidra till att lyfta naturvägledningen inom nationalparkerna eller hur tänker man där liksom, kring de här normerna? Förstod du? Eller svamlar jag mest? Jag kan börja först med, eller jag kan börja svara till det. Det finns ju inga officiella krav idag för nationalparker att de guider som de anlitar, de ska ha någon sån här certifiering. Det finns ju inte det. Men det kan ju vara ett bra hjälpmedel i både marknadsföring för guiden, men också för att kanske få anställning på ett naturrum eller en annan ett företag, guideföretag. Det man får lära sig mycket, det som är liksom kärnan i de här både certifieringen och i utbildningsnormen, det är att man ska liksom lära sig planera sin guidning på ett sätt så att det blir bra, att det blir meningsfullt för deltagaren, besökaren, så som Christian pratade om. Verktyg för det ska ju finnas, både om man blir certifierad och om man gör en sån här utbildning enligt utbildningsnormen.
Så på så sätt så tycker jag att det kan bidra väldigt mycket till nationalparkens kommunikation om de unika värdena. Men det bygger också på att nationalparken har haft en process och att de aktörerna i nationalparken tillsammans har kommit överens om vad vi vill kommunicera. Och det är mycket av det arbetet som görs i den här aktörsutbildningen. Sen kom det en fråga här från Magnus om de som guidar upp för certifierad naturguide får reda på bedömningskriterierna förväg. Karin svarade ja, att det får de. Ja, och det är också så att det finns, allting finns på den här hemsidan, certifieradnaturguide.se. Där finns bedömningskriterierna, så där kan man, det kan man titta på. Och det bygger också på att man ska kunna själv skatta sig själv. Alltså man ska skatta sig själv innan man går in och ansöker med certifiering. Så att man har möjlighet att plugga lite extra, träna lite extra och så att man är redo när det är dags. Så att det finns där. Jag skulle vilja ställa samma fråga till er nu igen. Det är, hur skulle ni kunna använda det här med utbildningsnorm och certifiering, certifierad naturguide i er nationalpark? Fundera lite grann och skriv gärna i chatten. Reflektionsstund på det ni har hört och sett här nu. Hur skulle ni kunna använda detta i er nationalpark? Kommer ni på fler frågor efteråt så går det jättebra att kontakta mig eller någon av mina kollegor om certifieringssystemet och utbildningsnormen. Om ni har praktiska frågor om certifieringssystemet så får ni gärna kontakta direkt Naturturistföretagen, och det är Anders Johansson som är anställd för att jobba med det här. Ja, som sagt, CEG-utbildningen, om man säger det, CH kanske det är liksom steg ett, kan man säga. Det är 2 dagar, CEG det är 5 dagar. Och CEG-utbildningen kan man se det som att det ingår i utbildningsnormen. Det är liksom en del av 4 delar i utbildningsnormen. Och det är också en del av hela certifieringen, certifierad naturguide. Så det är som 2 certifieringar, det är den här europeiska certifieringen, Interpret Europe-certifiering. Och sen är det också den här nationella certifieringen, certifierad naturguide, som innehåller ännu mer. Och då inte bara kommunikationsbiten, naturvägledningsbiten, vilket är det som ingår endast, kan man säga, i den europeiska Interpret Europe, CEGEP. Ja, det är ingen som skriver, men jag hoppas att ni funderar lite grann och att ni använder den här tiden till att reflektera om det här kan vara värdefullt för er att använda i nationalparken. PO skriver, i ett första steg kan vi informera våra aktörer om att dessa utbildningar och certifieringar finns. Precis. Precis, och Karin skriver att man blir inte bättre. Man blir inte på automatik bättre av att göra en uppguidning. Men man får ett bevis för sin kompetens. Och man kan då lättare få uppdrag. Vill man bli bättre guide så rekommenderas att man går en utbildning. Precis. CG eller någon annan utbildning enligt, eller kanske någon utbildning enligt normen. Precis, så är det ju. Men det är också så att jag skulle säga att vilja säga att genom att göra självskattningen och att göra en reflektion av sin egen kompetens genom självskattningen kan vara värdefullt också för sin kompetensutveckling. Så på så sätt så skulle man kunna bli lite bättre i alla fall genom att fundera på vilken kompetens man har och kanske kan då komplettera, träna lite extra, läsa på lite extra inför en certifiering. Så det skulle också kunna göra att man blir lite bättre. Men generellt sett så får man väldigt mycket av det här om man går en sån här utbildning. CEG till exempel, eller CEH som är en kortare variant. Det som är bra med CEG-utbildningen är också att det är väldigt mycket praktik, alltså mycket praktiska övningar där man ska guida för varandra, komma med konstruktiva kritik,
till varandra och man får väldigt tydliga verktyg för att planera och bedöma guidningar, både sin egen och andras. Så att den uppskattas väldigt mycket med den här utbildningen. Hej allihopa, Anders Arnell heter jag från SLU Centrum för naturvägledning, kollega med Per och Katrin här. Och jag ska tillsammans med Åsa Elfström från Söderåsen berätta om en guideutbildning som jag tagit fram för Naturum och hur den också kan användas i det här sammanhanget. Nu ska vi se, jag måste trycka på rätt pil. Så. Och vad är då det här för en utbildning då? Jo, det började med en utbildning som vi gjorde på CMV för Naturums säsongsanställda. Tillsammans med Studiefrämjandet. Och den här bilden är från Stormosse där vi hade en sån kurs för 4 år sedan. Det utvecklades sedan till ett uppdrag direkt från Naturvårdsverket att ta fram en lite mer omfattande utbildningspaket för naturen. Framförallt för mer eller mindre nya guider men också för fortbildning. Så vi samlade med naturen och efter en kursdag så kunde vi sjösätta det här så att säga, förra året. Då. Det är ett ganska stort material och omfattar 2 dagar men kan anpassas till olika situationer, målgrupper och vad man har för förkunskaper och så. Per och jag är väl det som, vi som har jobbat mest med det här från CNBs sida. Det finns just idag tillgängligt via Naturum och via oss, men det kan ju utvecklas. Och vi sa från början att det här också ska kunna användas av andra aktörer i samverkan med varandra. Jag trycker på min egen pil här så. Och det här bygger ju delvis på det som Christian berättade om Certified Interpretive Guide och den här lilla häftet som vi också översatte som Per jobbade med. Praktisk interpretation är en del av kurslitteraturen även här. Vissa delar har vi valt ut tillsammans med mer klassiska guide-tips då, som bland annat Studiefrämjandet har stått för genom åren. Så det här är några av de huvudpunkter som tas upp i utbildningen. Bland annat grunder i naturvägledning, planering, guideteknik och att ha egna guideövningar kanske är de viktigaste eller största delarna i alla fall. Den här boken finns att beställa från Centrum för naturvägledning via vår webb. Och i avsnittet om grunder så tar vi upp vad naturvägledning är för någonting. Vi har en övning som säkert liknar den på CG-kurserna om att skapa mening för deltagaren. Vi diskuterar kvalitet i naturvägledning med koppling till bland annat interpretationskvaliteter. Och tar upp några grundbegrepp och det finns också i film då det här som Per har spelat in. Och de grundbegrepp som introduceras och övas här är ju framförallt tema och fenomen. Och tema är ett viktigt begrepp i naturvägledning. Det är vad man önskar sig att deltagaren ska få med sig från guidningen. Så att säga röd tråd, huvudidé. Och fenomenen det är det vi guidar om, det vi berättar om som när Thomas Stafjord här visar på ett brandljud i Björnlandets nationalpark. Och vad heter det? Ja, och sen är det ämne och fakta. Det tänkte jag inte gå in närmare och förklara. Sen har vi då när det gäller planeringsdelen så är det framförallt några verktyg som det finns praktiska övningar kring på kursen. Och det är öppna frågor som är viktigt för att kunna bjuda in till dialog och bjuda in deltagarna i guidningen. Inte bara servera fakta. Formationer, det vill säga hur ska man ställa sig i förhållande till det man berättar om och deltagargruppen. Och den här bilden är från en pilotkurs vi höll i Naturum Blekinge för 2 år sedan. Och stegstenar är ett sådant begrepp som introduceras och övas här också. Det är ganska praktiskt. Det är alla de metoder som syftar till att deltagarna så att säga förstår mer och kommer närmare och får en relation till det vi guidar om. Och det här är några exempel allt från berättelser via illustrationer och jämförelser. Perspektivbyten. Det finns hur mycket som helst och det är en ganska rolig övning kring det här som ingår i kursen. Det blir ju väldigt rapsodiskt det här som sagt, som ni förstår. Men Åsa ska komplettera sen. Ja, det viktiga del är ju de här egna övningarna som man planerar och rekar, guidar i mindre grupper med ledare och också viktigt med respons och reflektion förstås. Och slutligen då så finns det förutom de här filmerna jag nämnde tidigare så finns det en film med Ulrik Alm då från Studiefrämjandet som har lång erfarenhet av att vara guide för guider så att säga. Han ger sina tips i 2 filmer om vad man ska tänka på som guide. Sen är det en lite mindre film där jag berättar om några metoder för att ta fram en grupps perspektiv och reflektioner också. Men då är vi nyfikna på hur kan det här då göras då i praktiken. Och Lo Fischer på den lilla bilden har ju tillhör de som har testat det här på Naturum i Abisko. Men Åsa som finns på den lite större bilden för att hon skulle synas som ska berätta nu kommer att berätta hur hon gjorde för att jobba med det här vid 3 tillfällen.
Söderåsen. Varsågod, Åsa. Då ska vi se. Så, Åsa, det ger du på slaget. Ja. Hörs det bra? Varsågod. Ja, vad bra. Tack. Vår säsongspersonal på naturen brukade ju delta i CNVs naturvägledningskurs när ni höll den ute på olika naturrum runt om i Sverige. Och var jättenöjda. Så att när materialet kom så att vi kunde använda det själva så tänkte vi att det ska vi absolut göra. Så i år har vi hållit den här utbildningen 3 gånger, dels för naturumpersonal, dels för förvaltningspersonal och sen för aktörer. Och lyckats på något sätt pricka in post- eller pre-coronakriser så att vi har kunnat hålla de här utbildningarna utan fara, så att säga. Och det var egentligen blivande aktörer som vi bjöd in. Vi bjöd in, gjorde en väldigt bred inbjudan i Naturums nätverk, om det var någon som var intresserad av en naturvägledningskurs och fick då 16 deltagare och det var allt från en kommuns turistförening till turridningsföretag, någon som hade bed and breakfast eller stuguthyrning och allt från personer som hade guidat själva och till och med utbildade andra guider till någon som aldrig hade guidat i hela sitt liv. Men gemensamt för alla var ju att alla höll ju på med värdskap i någon form. Och alla hade också valt själva att komma till den här naturvägledningsutbildningen. Så alla var väldigt intresserade. Så det har blivit lite andra hållet från oss att först har de här deltagarna varit intresserade av att gå naturvägledningsutbildningen. Och sedan så gick de vidare och gick även aktörsutbildningen. Och när vi gjorde upplägget på det här så tänkte vi att det var vår, alla hade jättemycket att göra och därför så bestämde vi oss för att komprimera utbildningen till 1 dag istället för 2. Och det vi plockade bort då, det var det som var mest naturumrelaterat, som till exempel prata om naturums målgrupper och göra en guidning i naturum i och med att aktörerna mer skulle hålla till ute i nationalparken. Och vi plockade också bort att göra en guidning dag 2, det plockades också bort. Och sedan så ska vi se här, man kan ta nästa bild. Man kan ju se schemat här. En höstbild från Söderåsen, från Kopparhatten och sen schemat. Fika och lunch är ju jätteviktigt. Men vi började med den tunga teorin, det som Anders berättade om tema och så vidare. Så just begrepp och tankar i naturvägledning första timmen så att alla landade i det. Sen lite mer om verktygen. Sen själva huvuddelen på det hela, att man skulle guida för varandra, det förberedde vi samtidigt som det var lunchpaus. Så folk fick ju gå ut och reka sin egen guidning och så under lunchtid. Och hela kursen bygger ju på Interpret Europes modell, alltså att man får ett litet schema kan man säga, där man fyller i önskat tema och ämne och så vidare. Och vilka hjälpmedel man har tänkt använda. Ha det som ett stöd när man sen ska guida. Så det fyller man också i då under planeringen. Lite praktisk guideteknik med Ulrik Alm. Lite om hur man responderar på varann. Guida för varann inklusive respons på varandras guidningar. Och sen lite om utvärdering och reflektion. Och så fika igen. Och att vi avslutade. Och det vi plockade bort med. Alltså vi fick ju stuva om de här blocken. Vi gick lite från teori till praktik. Vi tryckte lite grann mer på det här i och med att vi bara hade 1 dag med för- och efterarbete. Och i och med att vi inte hade dag 2 så var det ju mer att vi uppmuntrade aktörerna att komma in till oss och hålla sin andra guidning om de ville. Det här är lite vad de tyckte. Att det var ett bra initiativ. Det var bra material. Det var intensivt och lärorikt. Vissa hade önskat att det var 2 dagar i alla fall så att alla poletterna hade fallit ner. Vad gäller den teoretiska modellen så var det lite, många tyckte att den var väldigt svår. Samtidigt så även någon som tyckte den var väldigt svår tyckte också att den var väldigt bra.
Så att det var väl typiskt sån här utmanande grej att göra på sin utbildning. Men alla var väldigt nöjda och har lärt sig mycket, kände de. Ja. Ja. Lela. Tack Åsa. Då ska jag ställa ett par frågor till dig innan vi går över till deltagarnas frågor då. Och det första jag tänkte jag skulle fråga om, vad tror du är det som gör att den här utbildningen ändå funkar komprimerat till en dag för bredare grupper? Den är ju gjord för en naturpersonal från början, så att säga. Men du känner ändå att det här gått hem. Vad tror du är ett par orsaker till det? Alltså då måste jag berömma CNV lite för att just att den materialet är liksom genomarbetat och genomtänkt och i och med att, och lättanvänt, att det ligger i färdiga block och att man faktiskt kan, jag tror att ni har faktiskt skrivit också lite, ge tips på vad man kan trycka lite extra på. Så att jag tycker att det är lättanvänt på det sättet att ni är tydliga med vad de olika blocken ska syfta till. Ja, det låter ju bra. Vi återstår också att göra det mer tillgängligt för andra än naturen då. En fråga till tänkte jag ställa. Och det, ni har ju hållit på länge i Söderåsen med guide-diplomering och kunskapscertifiering på olika sätt. Vill du berätta lite om kopplingarna till det och hur ni ser på det? Vi håller på med någonting som vi kallar för guide-diplomering sedan 2008. Och det var nog mest att vi ville, alla får ju som ni sa innan, guida i nationalparken, ta hur mycket betalt eller hur lite betalt man vill. Men vi ville på något sätt kvalitetssäkra åtminstone innehållet, även om vi inte kände att vi ska bedöma någons guidekunskaper. Så vi gjorde helt enkelt ett test, en diplomering som består av att man testar sina kunskaper om nationalparken. Alltså rena fakta om nationalparken och även vilka regler som gäller i nationalparken och så. Och då blir man så kallad diplomerad nationalparksguide och det tycker jag kompletterar aktörsutbildningen och naturvägledningsutbildningen väldigt bra. Så vi hade faktiskt tänkt baka ihop alla de här tre till en. Eller åtminstone redan nu, aktörsutbildning nu i höst, har vi inkluderat diplomeringen så att i aktörsutbildningen så finns även diplomeringen med. Och sen kan man spetsa med lite naturvägledningsgrund och så skulle det ju vara toppen. Så då får ni kombinera både fackkunskap, naturvägledning och värdskap så att jag är... Ja, ja. Ja, det är ju eftersträvansvärt. Men vad fint, då tror jag att vi får släppa in Ulle Perstur och ta över här igen som moderator så att vi tackar väl för oss på slutet, men vi kan låta den här bilden ligga kvar. Eller hur, Åsa? Det låter jättebra. Ja. Ja, tack så jättemycket. Intressant att höra. Vi verkar jobba på ett genomtänkt sätt. Och jag skulle vilja ställa frågan till er deltagare på webbinariet. Har ni några frågor till Åsa och Anders så får ni gärna ställa dem. Så ställ gärna frågor i chatten. Medan ni funderar så ställer jag en fråga. Och det är om ni har fått, Åsa, till Åsa då. Har ni fått någon respons från de som har gått den här utbildningen om hur de har använt den sen? Hur har det varit användbart för de har gått den här endagsutbildningen? Nej, faktiskt inte. De flesta har sagt att det kommer att bli väldigt användbart, men sedan så har vi inte pratat så mycket om det efter det. Så att, men vi har ju tänkt att många av de här gick ju aktörsutbildningen också och vi har planer på att just fortsätta ha små utbildningar eller avstämningar och för den gruppen. Så att då kan vi ju se vad de tycker, hur det fungerar i längden. Ja. Ja, det har inte kommit några andra frågor. Det här, ni har ett lite unikt koncept. Det är ingen annan nationalpark som vad jag känner till som har gjort en egen variant på den här naturguide-utbildningen. Men det kanske finns fler exempel. Det kan också finnas fler exempel i andra länder. Kanske någon av er som har varit i nationalpark i ett annat land och har sett hur man gör där. Hört talas om hur guider utbildas där.
eller andra lokala aktörer. Delar gärna era erfarenheter. Jag skulle vilja, precis, Anders skriver, om någon av er har erfarenhet av korta guideutbildningar så dela gärna. Ja, det är ju lite av poängen just där, att det, jag glömde säga det, men att det är för att tillgodose lite grann efterfrågan på just korta utbildningar. Det finns ju, jag har hört tidigare här om lite mer, och Certified Interpretive Host är ju också en sån, kan man säga. Det här är ju liksom ännu mer, ännu kortare om man lägger ner in det på en dag. Man just kan göra det i ett lokalt område. Men det kan ju vara sånt man kan plocka upp också från andra håll, som Per säger. Skillnaden från hostutbildningen, men skillnaden mellan hostutbildningen och den här endagsutbildningen är ju mycket också att det här är ingen värdskapsutbildning, det här är en guideutbildning. Ja, visst, medan hostutbildningen är ju mer värdskap, man behöver inte kanske jobba som guide, men man kanske, man möter ändå besökare och man behöver diskutera tillsammans vad ska vi kommunicera genom vår verksamhet till besökarna och eftersom det här delvis bygger på praktisk interpretation och Certified Interpretive Guide också, så är det, den är ju inte gjord från början för den som är en helt nybörjare, utan man behöver ha lite erfarenhet i alla fall. Men det går som sagt att anpassa så att det passar fler också. Jag skulle vilja att vi har en liten stund här nu när ni alla funderar på hur ni skulle kunna använda detta i er nationalpark. Fundera en minut, vi kan väl vara lite tysta en minut, och så får ni gärna skriva i chatten och så tar vi upp det ni skriver. Efter en minut. Ja, du skulle kunna ta bilden innan här kanske. Jag tror jag säger mer om. Den, utan den som är på Åsas schema där, den ja. Tack. Ja, skriv gärna i chatten om ni har några tankar om hur det här skulle kunna vara användbart för er nationalpark. Karin skriver. Du kan också berätta, Karin, om du vill. Jag tar över ditt ljud nu, Karin, om du vill berätta istället. Jag tog över presentationen så jag kan avsluta sen innan du går vidare. Ja. Det är ingen som har skrivit någonting än så länge. Kan vi skriva och kan man möjlighet att säga det också om ni vill, jag släpper ljudet. Om ni har fler frågor, om ni har funderingar kring, här kan man skriva här. En dagsutbildning för säsongspersonal skulle vara bra. Jag ska framföra det till nationalparken, alltså Färnbofjällens nationalpark. Precis. Ja, har ni fler funderingar så har ni möjlighet att mejla Anders eller Åsa. Det går bra att göra det. Anders, vill du avsluta den här delen? Ja, det ska jag göra. Då får vi tacka så mycket. Det har varit väldigt användbart också att ni har gjort så mycket kring det här i Söderåsen, och det finns andra erfarenheter att bygga på. Så att vi får jobba vidare med detta och göra det lite mer tillgängligt. Så hoppas jag att det kan sprida sig också till andra områden. Nej, det var en jättebra, och tack själva för att ni har gjort det här materialet, för att det var någonting vi funderade på själva, men vi skulle ju aldrig orkat. Det var väldigt skönt att slippa göra det själv. Ja, men det är ju skönt att höra. Det är ju lite det som är vitsen med att vi finns också för er. Ja, precis. Att vi kan göra sånt som kan funka för alla. Så. Ja, det funkade jättebra. Det är bra att få det vittnesmålet, så kan vi jobba vidare. Men då får Åsa och jag tacka för oss.
från en bild från en tid när man kunde träffas på konferenser. Det är ni. Det var roligt. Ja, det var tidigare. Ja. Tack ska ni ha, hörni. Vi lyssnar vidare med intresse. Tack ska ni ha. Hej. Här du får ta över. Ta över här. Då ska vi få höra lite mer om utbildningsmaterialet för guideintresserade personer med utländsk bakgrund. Då är det Katrin Kjönsson-Malund som ska berätta. Och Katrin jobbar på CMV som projektledare, bland annat med ett stort projekt om limnisk pedagogik. Hon jobbar även med det här utbildningspaketet som hon nu ska berätta om. Och ni är välkomna att ställa frågor via chatten under eller efter presentationen. Då tar jag över som presentatör helt enkelt. Gör det. Mm. Medan ni läser in så. Ja. Ja, som sagt, jag, Katrin Jones-Hammarlund heter jag, jobbat på CNV i drygt ett år, så jag är rätt så ny här, men det finns alltid spännande projekt på gång, bland annat det här materialet med det långa och fina namnet, jag ska visa det för er. Utbildningspaket för fler, jag ser, som ni ser där, utbildningspaket för flerspråkiga naturvägledare med fokus på nya svenskar. Och det finns på en hemsida, jag ska lägga in länken här i chatten också så har ni den. Det är ett uppdrag från Naturvårdsverket som vi fick och vi har samarbetat med Naturskyddsföreningen i Örebro län väldigt mycket kring att ta fram det här materialet. Och det är baserat på Örebros arbete. Man har jobbat väldigt mycket i hela länet, både regionen och kommunerna och sen så ideella organisationer och stiftelser kring att, ja, naturbaserad integration. Och där de då har utbildat nya svenskar som kan många olika språk till naturvägledare. Så ni får gärna ta del av det materialet. Och med tanke på målgruppen, och nu pratar jag om målgrupp nya svenskar, eller svenskar som har bott länge i Sverige, men kanske inte är så integrerade i naturen då. Och med de ögonen så kikar jag in på hemsidan sverigesnationalparker.se och läste lite grann. Jättefin, alltså så himla fin sida. Och här står det då, välkommen ut till Sveriges finaste natur. Du behöver inte boka plats för att få tillgång till upplevelserna i Sveriges nationalparker. Inte heller lösa entrébiljett. Allt du behöver göra är att njuta och låta dig inspireras att upptäcka vår mest exklusiva natur. Och du kan börja här och nu. Flytta lite från micken från munnen. Ja, tack Per. Det blir jobbigt att lyssna annars för er. På den här hemsidan så finns det information på svenska, engelska, tyska och samiska. Och medan jag var där inne så ställde jag mig frågan, kan alla ta del av Sveriges finaste natur? Och, jo, det är klart, man kan, den finns där, den är öppen för alla, allemansrätten finns. Men vet alla att man faktiskt får? Och vet alla vad man får och inte får göra? Så hur ser det ut med tillgängligheten till våra nationalparker för nyanlända och svenskar som bott här länge men som kanske inte är integrerade i naturen? Och då tänkte jag mig också, med den här frågan i huvudet, kan alla ta del av Sveriges finaste natur? Så började jag leta runt lite grann på i olika besöksundersökningar och sådär, och ställer mig frågan, målgruppen nya svenskar, hittar de till nationalparkerna? Det fanns en besökarundersökning som gjordes 2019, då, sommaren, förra sommaren. Och där man i den undersökningen, ja, man drog slutsatsen att ovana målgrupper inte hittar till nationalparkerna. Och de pekade inte ut målgruppen nya svenskar specifikt. Men å andra sidan så har just den målgruppen pekats ut som en ovan, att de är naturovana. Om man kopplar den här undersökningen till andra undersökningar som har gjorts, en gjordes 2018 kring friluftsliv, också av Naturvårdsverket.
Den undersökningen visade att personer som växte upp utanför Europa eller som kanske har föräldrar, de kan vara födda här i Sverige men som har utomeuropeiska föräldrar, använder friluftsliv, natur och sådär i mindre utsträckning än vad personer gör som är födda i Europa eller som är födda här, alltså svenskfödda personer. Och då tänkte jag att min nästa fråga var då, är det viktigt att satsa på just målgruppen nya svenskar? Och ja, för det är ett viktigt friluftsmål att skapa goda förutsättningar för att alla kan utöva friluftsliv. Och som vi sa tidigare så är nya svenskar och svenskar som kan ha bott här länge men är inte integrerade i naturen, är ovan att besöka svensk natur. De kan ha varit hur vana som helst att besöka naturen i sina länder som de kommer ifrån. Men just här, vilka områden får jag besöka och vad kan jag göra där, vad får jag inte göra där? Den osäkerheten skapar ett hinder för att ge sig ut i naturen. Det är också en hälsoaspekt. Är man ute i naturen mer och utöver friluftsliv så mår man bättre. Och det har också många undersökningar visat då att den här målgruppens upplevda hälsa är sämre än infödda svenskar. Då. Och så är det en integrationsaspekt tycker jag i alla fall. Det är, ja, men har jag flyttat till ett nytt land så är det ju bra att veta vad man får och vad man inte får göra i samhället. Och då inkluderar jag också naturen. Ja, men jag tänkte att vi skulle höra några röster också. För, i Örebro län som sagt så har man jobbat länge med att utbilda nya svenskar till naturvägledare. Och jag har träffat några av dem och tänkte att vi kan höra några av deras röster. Och då har vi Antonius Hanna här. Han kommer från Syrien. Han säger så här: jag var rädd för snö i början när jag kom till Sverige. Det är viktigt att också integrera människor i vädret. Och det, jag tycker det, men det är ju fantastiskt. Liksom. Det är inte så lätt att veta hur man ska klä sig när det är 20 grader kallt ute, när det är mycket snö. Jag har en kompis som känner ett par från Etiopien. Hon ringde upp dem och sa det så här: kan vi inte träffas på en fika? Och de bara, jo visst, kom över så fikar vi här hemma liksom. Och Maria sa, nej men kan vi inte träffas ute på stan istället, lite trevligare. Och det här var innan corona, så det var lugnt då. Och då sa hon, men det är ju inte klok, jag har ju en bebis här hemma. Vi kan inte gå ut i det här vädret, det är 20 grader kallt, det funkar inte. Och då fattade ju Maria det där att ja, man måste också integreras i vädret. En annan är ju uppvuxen med och mamman slängde ut den i barnvagnen och på baksidan och så fick man sova även om det var snö och kallt. Men vi var ju varm ändå för hon visste ju hur hon skulle klä oss. Nästa person är Hala. Vi träffades väldigt mycket under 2019 och hon har varit väldigt mycket delaktig i att ta fram det här utbildningsmaterialet. Hon kommer från Irak, uppvuxen i Bagdad. Hon säger så här: när jag kom till Sverige såg jag inte naturen. Och, alltså, hon var ju ute. Hon, jag tror hon har bott här i 10-15 år i alla fall. Hon har inte varit ute i naturen speciellt mycket. Hon har ju förstås varit ute och gått, dragit på sig lite med träningskläder. Och sen så hörlurar med musik. Och sen var hon ute och promenerat. Men hon har inte sett träd, hon har inte hört fåglar, ingenting. Så hon säger också så här att om man vill komma in i svenska samhället så är naturen bästa sättet. Och där hon är uppvuxen, där hon kunde inte vara ute. Det var krig och det var otryggt för henne att gå ut i naturen. Hon berättade att hennes sätt att utöva friluftsliv på, det var att cykla i källaren på huset. Men så säger hon också att när jag började jobba för Naturskyddsföreningen och fick vara ute med det så kändes det som om hon fick nya organ. Hon kan vara ute i skogen och hon kan spåra. Hon vet vad som har gått där, vilka djur som har varit där. Hon vet vad träden heter. Så äntligen ser hon naturen och känner sig mer som hemma. Vi har också Adil. Han berättade om en grupp i Örebro, de var ute i ett naturreservat, tätortsnära naturreservat i Örebro. Och han hade visat upp en bild på det här, nu ska vi ut i det här reservatet och här finns det hackspettar. Så här ser den ut och de är ju
färggranna fina fåglar. Så den här gruppen var bara, åh, häftigt, vi ska se en hackspett. Ja, de hackspettarna, de löser ju med sin frånvaro, de visas ju inte. Men sen så ringde det en av männen i den här gruppen några dagar efteråt, sa det, vi gick ut själva och vi såg hackspetten. Och Adil sa det, alltså, den stoltheten och den känslan man kände då när en grupp som tidigare aldrig vågat ge sig ut, inte ens vet att den här tätortsnära naturområdet fanns, ge sig ut själva. Det var en vinst. Och hur når vi målgruppen då? Jag tänkte, eller hur når ni målgruppen? Nu försöker jag bläddra, men det vill inte riktigt. Där, ja. Om ni som förvaltare eller aktörer, om ni som förvaltare eller aktörer vill jobba med den här målgruppen, så finns då det här utbildningspaketet bland annat. Och ni får gärna kontakta oss på CNV. Vi har mycket erfarenheter och alltså kan hjälpa er i processer och hur man kan lägga upp ett sånt här projekt. Och det finns också det här naturnära jobb som regeringen har återinsatt. Då. Och där ska det finnas samordnare på alla länsstyrelser. Och de ska ta ut en 450-600 personer nu under december som är nya i Sverige. Och utav de 450-600 personerna skulle det kunna vara några som är som får en utbildning i naturvägledning. Så där kan vi också bidra med en kontakt mellan er och länsstyrelserna. Jag tänker, ni är många som är anställda på länsstyrelserna, så ni kanske vet vilka de här samordnarna är, men om ni inte gör det så hör av er. Då kan man ju fråga sig, fördel med det här då? Men jo, jag tror att ni, om ni gör en sån här satsning, så kommer ni nå en helt ny målgrupp. För är man ny i en helt nytt sammanhang, Halla säger bland annat att igenkänningsfaktorn för att hon skulle bli naturvägledare och våga sig ut i naturen var jättestor. Så hon, när hon såg att Adil och Antonio, som var några av de första Örebro som blev utbildade naturvägledare, när hon såg att de kunde, då sa hon, ja men då kan jag också. Så att de här personerna, Adil, Antonio och Halla, de träffar många personer ur olika målgrupper varje år och guidar i både skyddad natur och i tätortsnära natur. Jag ska bara visa det här gänget också. Det här är ett gäng i Uppsala som blev utbildade enligt det här materialet. Och de träffar många barn och föräldrar i socioekonomiskt svaga områden. Och de är de hjälper folk ut i naturen. Jag tänker, de här personerna som de träffar kommer de sedan hjälpa också längre ut i naturen. Jag har inte så mycket mer. Jag vill bara göra en koppling till friluftslivets år nästa år och koppla tillbaka till att välkommen ut i Sveriges finaste natur. Ni har ju världens möjlighet nästa år att satsa mer på den här målgruppen. Och där är jag klar. Tack, det är jätteintressant. Vill gärna frågor i chatten till Katrin. Så läser jag upp dem. Det är flera stycken som skriver nu, men ni skriver så ställer jag en fråga. Och det är, vem tycker du bör vara den som i en nationalpark tar initiativ till att det blir en sån här utbildning? Du nämnde några ingångar, men kan du berätta lite mer om det? Om man till exempel är en företagare och tycker att det skulle vara kul att samarbeta med såna här guider. Var vänder man sig då som företagare? Nej, men jag ska väl, nu är jag inte jätteinsatt i hur själva strukturen ser ut kring nationalparkerna, men jag tänker att ofta så är det länsstyrelsen som kanske är första kontaktperson då. Så jag tänker att kontakta de som jobbar på naturrummen i nationalparkerna, eller kontakta själva förvaltaren på länsstyrelsen. Man kan också, och sen så tänker jag att man därifrån börjar nysta i hur man kan jobba. Man kan också kontakta SFI-organisationer eller SFI-utbildningar och även kommunens integrationssamordnare finns ju ofta. Studiefrämjandet eller de andra studieförbunden är också bra, ideella organisationer. Eller så hör man av sig till oss då, och så kan vi hjälpa till och lägga upp någon slags strategi. Kommer tipsa, precis. Det kommer
Responsar från GMO om att det är jätteintressant och inspirerande. Tack Katrin. Vet du också om det finns några exempel i andra länder om hur man fortbildar för att kunna guida folk på andra språk? Ja, men det finns det. Det finns ju en stor faktiskt i Norden, det här nature-based integration. Det finns en stor rapport kring hur man har jobbat i Norden i alla fall. Kring naturbaserad integration. Men det kan ju, medan vi ändå har Christian med, så kan det vara kanske intressant att fråga hur man har jobbat i Norge, om du vet det, Christian. Christian, vill du kommentera det? Jag slår upp slaget på ett ljus. Jag säger ingenting just nu. Han skriver här istället att det är några miljöer som arbetar med det. Mm. Jag skulle vilja att ni funderar någon minut här nu hur det här skulle kunna vara intressant och användbart i en nationalpark. Skriv gärna i chatten om ni kommer på några tankar kring om ni vill dela era tankar. Men framförallt den här minuten till för att ni ska kunna reflektera, ta ett litet och reflektera kring det ni precis har. Ja, är det någon som har delat med sig av sina tankar om det här kan vara användbart i nationalparken, så skriv gärna något. Guillermo skriver så här. Så det är intressant att höra om det är någon av er företagare som har tankar kring det här. Är det här någonting ni skulle kunna använda? Ser ni en möjlighet att inom er företagsverksamhet att samarbeta med guider som kan andra språk? Man gör ju helt nya målgrupper med verksamheten. Jag kanske kan tillägga också att just den här satsningen med naturnära jobb, där är ju jag tror att de personerna som är inkluderade. Ja, just det här, vänta. Det nämndes om gröna jobb. Menas det om att man har människor som har sådana jobb i nationalparken skulle kunna erbjudas en sån utbildning? Ja, just det. Precis. Vi har diskussioner nu med Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen på CNV just kring att plocka ut ett gäng personer som gör den här satsningen gröna jobb eller naturnära jobb och utbilda dem till att bli naturvägledare. Då blir det en utbildning som hålls under CNVs paraply. Och dessutom så kan det nog vara så att Skogsstyrelsen, de här personerna är anställda och betalda av Skogsstyrelsen. Och det kan ju återkomma, ni som är intresserade, skriv till mig. Så kan jag berätta mer. Liksom. Biotop i Uppsala har gjort ett väldigt fint arbete med nya svenskar. Ja, de är jättebra de här. De har ju haft sin äventyrsgrupp och det var den bilden jag visar från Uppsala. Det är de äventyrsgruppen som nu, där Uppsala kommun har gått in och timanställer de som har gått utbildningen. Och de är ute i dagis på dagis och sådär, öppen verksamhet och guida både föräldrar och barn. Som de gör ett jättefint arbete. Örnsköldsvik kommer att utbilda sina integrationssamordnare på kommunen faktiskt till naturvägledare som sen skulle kunna jobba mer med naturvägledning och kommunikation kring natur och kultur till de nya svenskarna i Örnsköldsvik i alla fall. Det är en stycke som skriver här i chatten, ser jag.
Skånska landskap. De har arbetat länge med natur och integration. Ja, det går också, om ni inte vill ställa, om ni kommer på fler frågor så får ni gärna kontakta. Ja, det är bara att höra av er. Det är så det är en jätterolig satsning. Alltså, man har ju så roligt. Ja, nu ska vi se här. Nu ska vi se. Douglas skriver, utifrån fortbildning är CH väldigt intressant. Dock är timing viktigt. Nationalparks introutbildning för säsongsanställda ges i Kosterhavets nationalpark i midsommar. Så vi har varit igång under flera månader och, då, och har fullt upp med uppdrag. Precis, så det gäller att ha det väldigt fint. Precis, utmaningen är väl att många nya svenskar bor i städer och parkerna ligger på landsbygden. Så det krävs kommunikation och också finansiering. Visst. De flesta nationalparker ligger på landsbygden. Men vad som är intressant är också, jag har sett någon undersökning, att de flesta jobben för, eller de flesta som får jobb av personer som är nya i Sverige är från landsbygden, ja, de får jobb på landsbygden också. Ja, vad kul. Nej, men hör av er. Ni är så välkomna. Det var en som hade beskrivit en fråga, det går att göra. Fortfarande. Det vi ska ha nu är att vi ska ha en allmän frågestund till alla föreläsarna. Så jag gärna på ljudet, Katrin, Anders, Christian, Åsa. Och sen så kan ni delta och skriva era frågor. Vi skramlar någonstans. Någon som skramlar. Jag ska ha ljudet. Annars, det låter väldigt mycket. Så. Jag kan börja med en fråga till er alla föreläsare. Bör de lokala aktörerna i nationalparkerna fortbildas på något sätt för att på bästa sätt ta tillvara på att det nästa år är friluftslivets år? Tycker ni att man bör utbilda de lokala aktörerna på något sätt så att de kan jobba och dra nytta av att det är friluftslivets år nästa år. Jag ställer frågan till Katrin och till Christian och Åsa och Anders. Det vore intressant tycker jag med just om man kunde köra en sån här integration, ni som har tid i alla fall, om man kör någon sån här satsning kring nya svenskar som kan vara i nationalparkerna och så att ni når nya målgrupper. Och just också kopplingen till natur eller friluftslivets år också. Det vore jätteintressant att se. Men det är ju min personliga åsikt liksom. Åsa, vad säger du? Vi hade ju lite information om friluftslivets år på vår senaste aktörsutbildning. Det var uppbyggt och hur man kunde få reda på mer och så. Men en regelrätt utbildning, alltså det skulle vara bra, men jag vet inte riktigt vad man skulle bestå i. Kanske friluftslivets år kickoff, eller om man hade haft någon mer, bara att man träffades och kom fram till idéer och samverkansmöjligheter. För vad jag fattar som det som aktörerna var lite besvikna över, det var att det verkar inte som att det finns några pengar att söka för företag för detta. Fattar jag det som. Men så att de tappade lite sugen då och kändes som våra aktörer i alla fall. Karin skriver en kommentar här i chatten. Christian, ni hade ju något motsvarande till friluftslivets år för några år sedan i Norge. Var det någonting som företag kring nationalparker kunde dra nytta av? Nej, det var ikke det, og det er litt, tråkigt at nasjonalparkene har tatt lite initiativ til utbildning og til en relasjon med besøksnæringen. I Norge så har vi liten tradisjon for det, derfor ligger Sverige lenger fremme i tenket her. Men i internasjonalt så er det jo nasjonalparkene som har en veldig viktig rolle
opp mot besøksnæringen og i utbildning. Så jeg håper at vi her i Skandinavia kommer litt mer etter da, og setter fokus på det. Og friluftslivets år i Sverige er jo en god anledning til å sette fokus på nasjonalparkenes rolle i forhold til besøksnæringen også. For jeg tror vi har veldig store tradisjoner for friluftsliv. Vi har sterke friluftslivsorganisasjoner. Men der kopplar ikke alltid besøksnæringen seg mot. Så jeg tror det er noen samarbete her som vi trenger å återkoppla. Tack Christian. Det kom en kommentar från Lo om att en tanke kan vara att kommunvis samla lokala företagare under invigningsveckan för friluftslivets år. Det är i januari. Man skulle kunna informera och uppmuntra ett aktivitet. Hon tror att det är smart att jobba via kommun i detta läget. Sen kommer ni som sagt välkomna att skriva en fråga till alla presentatörer här. Jag fortsätter med en annan fråga så länge, men jag kommer att avbryta snart. Någon av er kommer med en annan fråga. Hur kan vi, någonting som jag vet att Naturvårdsverket länge har funderat på, det är hur man kan nå nya målgrupper i nationalparkerna. Vad har ni vad ser ni för vägar för att nå dit? Jag ställer frågan till er presentatör. Vill Åsa säga någonting? Vi har ju per automatik fått lite nya målgrupper i år kan man ju säga. Så att, och det är ju, det har ju både fått med sig utmaningar när man redan har väldigt, väldigt mycket besök, alltså för hela parkering och sopor och så. Men det är också väldigt härligt att se så många nyvandrare ute. Så att det är väl just med vägen för att få dem att stanna kvar och upptäcka att naturen fortsätter att vara härlig. Jag vet inte riktigt hur... för att hit har de ju kommit som sagt, men jag får nog fundera lite grann mer på det här med hur får de att stanna. Det är naturligtvis det här med att skapa meningsfulla upplevelser såklart, men ja. Jag fick ett svar här med Karin också att genom pandemin så har det kommit nya besökare, många av dem är ovana, så det kan också handla om hur man informerar om hur man uppträder i naturen. Precis, det handlar inte bara om att få ut folk utan även informera för dem att bete sig på ett jämfört sätt. Och Lo skriver också det att pandemin leder ut till att det kommer nya besökare. Precis, Anders Anell skriver att friluftssamordnarna på länsstyrelserna kan ha nyckelroll för att samla olika målgrupper. Det skulle också intressant att höra om ni företagare, om ni har några tankar om hur ni ska kunna, om det är någon sorts utbildning som ni tycker att ni behöver för att nå nya målgrupper i nationalparken, att locka ut nya målgrupper i nationalparken. Det är intressant att veta med det tycker jag. Om det är någon som har några tankar kring det så får ni gärna skriva i chatten. Jag har en kommentar, Per. Ja. Ja. Alltså jag tror ofta vi tänker för att få nya målgrupper att vi ska ha så stora pedagogiska upplägg och så stora programmer och så väldigt organiserat. Men vi måste komma ihåg att interpretation och naturvägledning från starten, interpretation är för folk som är där på sin fritid. De må nødvendigvis ikke lære så mye eller noe, men de er det på sin fritid. Og da måtte det være et sånn låg terskeltilbud, tenker jeg. At vi må kommunisere frem også, at her kan du komme og være og gjøre ting, du kan bare tenne et bål. Vi må ikke kommunisere at her må du lære om alle bjørner og alt som finnes i naturen. Det må ikke være så komplisert. Jeg tror det kanskje vi som er veldig opptatt av naturvegledning og sånn, vil jo gjerne at folk skal lære mye, gjøre mye, få kjempekontakt, men noen ganger må vi kanskje senke våre forventninger, og kanskje det får nye målgrupper inn i våre parker.
Anders, här en kommentar till det också, att många pratar om att få människor att stanna. Det är ju också frågan om hur man tänker inom turism och sådär. En kombination av att det är minnesvärda upplevelser och att det finns någonting för alla åldrar och målgrupper och sådär, och lite plats för lek och fika och vad det nu kan vara. Det är ju många saker som hänger ihop liksom. Det är ju alltid en väldigt fördel för att naturen till exempel, när man också har en servering i anslutning så att människor stannar längre och kanske går en runda till. Så att det är ju flera service liksom delar som hänger ihop där, naturvägledningen och upplevelsen är en del. Men det kan också bygga in naturvägledning i det här andra. Vi har pratat om det på en del andra seminarier om hur man kan ha fågelbilder på kaffeborden eller vad det är för någonting. Så det går ju att tänka lite så också. Jättebra komplement, Anders. Men jag funderar lite grann på både Lo och Karin som skrev. Just det här att det är många som är nya besökare som är ovana som hittar ut nu då, på grund av pandemin. Så där kanske man kan satsa på hur kan man informera då. Det gör ni ju redan, ni tänker på det hela tiden säkerligen. Men hur ska de här nya grupperna informeras? Och hur fångar man upp dem så att de inte förstör? Liksom? Och om det är, det kanske är, jag tänker på, om det är många nya svenskar som är ute, då kanske man måste lägga in en QR-kod på informationstavlor och sådär med översättningar till olika material finns ju liksom, information finns ju, det bara att det måste ut i parkerna. Och det kanske är så att, nu jag kanske slår in öppna dörrar, men det är lätt att lägga in en QR-kod kanske på en tavla, informationstavla med olika språk och sådär. Ja, precis. Du måste tack Katrin, det var ett enkelt någonting som är ganska enkelt att genomföra. Vi närmar oss slutet på det här webbinariet. Jag har två bilder kvar här, och den här bilden visar några förslag som finns kring webbinariet nästa år. Vi har bara börjat att spana lite grann, så det här är några förslag som inte är alls huggna i sten. Men det ena handlar om hur man utbildar, samarbetar och ställer krav efter aktörsutbildningen. Där finns det, jag vet att på Koster har man jobbat ganska omfattande kring det här. Det kanske man kan lära sig lite från. Vi har också en tanke om hur, precis det vi var inne på nu här, om hur man kan få besöka på ett pedagogiskt sätt, att följa föreskrifter och hur man kan undvika konflikter och hantera konflikter med hjälp av naturvägledning. För att kanske slippa allt för mycket diskussioner om tolkning av föreskrifter och skapa en samsyn med besökare. Det skulle också kunna vara ett ämne för ett webbinarium nästa år. Sen har vi en tanke till, och det är att ha någonting kring hälsa i skyddad natur. Där vi har exempel från Söderåsen till exempel. Det går också kopplat till corona, den situation som är i och med coronapandemin. Om ni har andra förslag så får ni gärna skriva dem i chatten. Ni har också i utvärderingsenkäten för det här webbinariet som ni kommer få om ett par minuter via e-post. Där har ni också möjlighet att komma med tankar om framtida webbinarier. Det finns en speciell fråga kring det där ni kan svara. Jag skulle vilja att ni på den här Menti-grejen skriver någonting om vad du tar med dig från det här webbinariet. Skriv gärna. Ni går till menti.com, ni använder koden 860144545. 860144545, ni kan välja datorn eller ett telefon. Ni går så till menti.com. Skriv något där gärna. Tycker ni att det är för komplicerat så kan ni också skriva i chatten på trevligt att träffa alla. Är det en som har skrivit?
Bra idé och inspiration, spännande arbete framåt. Vi kommer att mejla ut en länk till alla er inom kort. Där ni kan, vi kommer, har ju spelat in det här webbinariet så ni kan, kommer att kunna se den inspelade versionen. Det tar några dagar, kanske en vecka. Det kommer en utvärdering skickas till er. Ni borde få den nu klockan 12. Och vi är väldigt tacksamma om ni kan svara på den. Vi kommer att ha inspel, vi kommer att vara kvar lite grann i webbinariet här nu. Några minuter till för den som är intresserad av att prata eller chatta vidare med oss efteråt. Det känns in här av er som har skrivit för ni tog med för lite webbinarium. Tack. Inspiration, se fram emot fortsatt utveckling av utbildningar, bra genomgång av utbud på kurser och hur man säkerställer kvalitet. Bra idéer och inspiration, spännande arbete framåt. Kul med bredden på deltagare, skulle vara häftigt att träffas fysiskt och fördjupa erfarenheter. Absolut. Hoppas vi att vi kan göra framöver.